Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ska vi dricka en ny backa IPA från Brukskällan Bryggeri. Bra text, by the way. Bruket i Bäckefors grundades 1767. Från början var det ett mindre järnbruk med en liten produktion, men det ändrades efter 1829. Då man med engelsmännens hjälp började smida med den nya Lancashire-metoden. Det var avstavat, då blev Lancashire-metoden. Bruket växte då snabbt och var i mitten av 1800-talet ett av landets största. Det säger väl alla bruk, antar jag. Det kanske var så, inte vet jag, men ja. Smederna från södra Wales kom att utgöra ett exotiskt inslag i bygden, och de krävde ganska omgående att ett brygghus byggdes som försåg smederna med öl. Så borde fler tänka. 2016 startade Brukskällan upp öltillverkningen igen, och den gamla smedjan bryggs nu ny öl enligt gamla och nya recept med teknik och gamla traditioner. Vi har återskapat ett modernt bruksöl. Detta öl är en hyllning till smederna i Bäckefors. Kul! Sån historia uppskattar jag, även om jag läser gammalt och som ett stappligt gammalt åkerspöke. Tråkig svart kapsyl. Jag druckit en IPA innan, jag inte sköljt ur glaset. Trevlig färg. Bra bubblor. Fint ljust skum. Luktar lite humligt. Viss marmeladton. Den sötna, ni vet vad jag menar. Ganska neutral doft. Det kommer inte upp så jättemycket. Nej, vi har inte. Nej, fin färg för en IPA. Kan gå both ways, känns som. 6,7. Ja, chilling. Antappsnittet ligger på 3,41. Det är 296 stycken som har checkat in den när jag testar den avsnittet. Jag har många som ligger i pipen, så det kommer kanske lite senare. Då. Det kanske är några till som har checkat in då. Sex vänner hade testat den. Det stod inget jättekul där. Det var väl en som hade skrivit någonting. Men deras snitt ligger lite lägre. Den som hade skrivit sa att den var frisk och trevlig, och det kan jag hålla med om, för du har lite av den marmeladsötman, men den är inte alls påtaglig, så du har inte den här maltigheten i botten som kan bli jobbig när många små bryggerier, får man väl säga, hitta på en IPA. Då är det bara men gör så här, och sen blir det bara marmeladigt, konstigt och märkligt. Så är det inte alls här. Jag har gnällt på mindre hantverksbryggerier. De bara, men vi gör en IPA bara för att ha en. Det blir ofta ganska tråkigt. Så är inte det så här. Så här borde fler bryggerier, hantverksbryggerier i Sverige, göra sin grund-IPA, känns det som. Sen kan man ju spacea iväg och göra lite mer extra. Men här är en bra grund-IPA, skulle jag säga. I svensk stil, kan man säga det. Ja, svensk bruksstil då. Den är inte fantastisk, det är inte långt ifrån den bästa IPA jag har druckit. Det går inte att säga på det viset, men förstår vad jag tänker här, utan det är en bra... Det är en bra, den sätter ribban för IPA på något sätt. Det här är liksom the start segment. Här borde, det här är alla borde ha som grundkrav. Uppskattar den mycket. Den är fräsch, den är trevlig. Den är IPA-ig, men inte för mycket. Den är smooth as a sail. Nu är inte sail särskilt smooth, men ändå. Betyg då? Nu har jag sett här och hyllar den, men den är inte så magisk. Men ni förstår vad mitt resonemang här. Antar att ni var 3,41. Men jag kliver nu upp lite i alla fall. Vi är nu uppe på en 3,7, 3,8 kanske. 3,7
3,8 kanske är att ta i. Vi sätter en 3,7. Jag tycker den är trevlig. Nybacka IPA från Brukskällan. Trevligt. Tja! Thank you.